jag är redo. Ja, då är det Batman på tur och det enda egentligen ska tilläggas, det är väl att under runnen så måste jag ha väldigt, väldigt tur med alla drops som kommer. Jag behöver ganska mycket ammunition genom hela spelet, annars kan det vara svårt att göra vissa trick och grejer, så att det är väl just det jag kan kommentera på förhand här. Jag har ett sätt att manipulera första skärmen här så att jag får ett visst antal ammunition, men sen efter det då är det ganska väldigt slumpmässigt, så att men ja, det är väl allt tror jag, så att vi får väl hoppas på det bästa här och så kör vi. Starta timern då jag börjar gå på skärmen där. Så 3, 2, 1, kör! Så att nu gör jag vissa rörelser här, x antal hopp, och jag ska skjuta vid vissa lägen här så att jag får de dropp jag behöver. Nu har jag 39, jag ville ha 49 egentligen, men det får duga. Här ska jag få två stycken också, jajamän, perfekt. Så att hädanefter, nu behöver jag väl bara hoppas på lite tur då med alla dropp, men det är... Jag brukar ha ganska lätt att komma runt det, att man dödar någon extra fiende eller någonting bara så går bra sen. Men vi vill ju spela det här spelet så fort som möjligt som det bara går. Och det som jag tycker är väldigt kul med just Batman speedrun, då får man verkligen se hur han använder alla sina vapen och grejer. Lite som det är menat egentligen, som man ska spela spelet. Man kanske inte aldrig tänker på att använda typ sin batarang och sin pistol och grejer. Så. Nu ska jag försöka på med en liten trick här. Ja, det gick ju okej det där. Om man skjuter han med batarangen och sen vänder sig om mitt i attacken, då håller han sig nere på marken. Så då kan jag kasta en extra batarang och så dör han ganska så fort. Så att, ja, nu är det lite raksträcka här. Jag ska bara ta mig förbi alla de här banorna. Det borde gå ganska bra. Lite tajta... Oj då. Lite tajta... Vad ska man säga? Attacker man behöver göra på vissa ställen så att man inte behöver stanna och skjuta, utan jag håller egentligen bara rakt fram hela tiden och skjuter och inte hoppas på det där helt enkelt. Oj då. Det var inget bra. När det kommer till speedrun så känner jag väl att den här banan är en av de jobbigaste faktiskt, för att den har ganska många precisa slag och hopp som man behöver göra. Ett av dem kommer alldeles strax här. Nu ska vi se. Jag ska hoppa runt hörnet där ganska tajt. Och det behöver vi göra två gånger. Gick inte alls, men en i alla fall. Jag har ganska lite hälsa, ser jag, men det borde funka. Så där ja, nu fick vi till det. Så att den här bossen borde gå ganska bra. Hade det här varit ett personbästa, vad ska man säga, försök, så hade jag ju redan startat om, men just för den här bossen så är det väldigt viktigt att man kommer in vid ett rätt tidsmönster, eller tidsram eller vad man ska säga, för han kan skjuta ha lite olika mönster med sina skott när han skjuter den här bossen, och vi ska se vad vi får här. Ja, det där var väl helt okej. Helt okej, helt okej.
nu ska jag säga. Det där var ganska läskigt början där. Men jag skulle nog säga att då man spelade det här spelet, om man var mindre, så skulle jag nog säga att den här banan var nog då de flesta stängde av, tror jag. För att de där fienderna som hoppar fram och tillbaka är väldigt farliga. Men nu har jag spelat igenom det här spelet kanske ett x antal gånger. Nu måste jag spela lite safe här, märker jag. Så. Sådär. Klättra lite. Som sagt, ganska lite hälsa igen här, så vi får se hur det går. Ja. Fick ganska bra mönster där, för att tog ingen skada. Men jag ska nog döda de här två faktiskt. Nej, det gick inte alls. Vanligtvis så brukar jag göra ett litet trick här, men jag måste nog spela lite safe faktiskt. Det gick inte heller. Ta extra mycket tid på oss då. Hoppas på att inte att jag blir träffad här. Ah, ja. Det funkar. Det funkar. Helt okej fight. Helt okej fight. Det var en gammal bossfight som jag behövde kasta in där. Vanligtvis brukar jag göra den på lite annorlunda sätt. Det där var väldigt bra. Det där behövde jag. Hälsan där. Men 11 i ammunition, det är lite. Så ja, som sagt. Jag bara hoppas att jag får. Jag har ju inget alls nu. Vanligtvis hade jag gjort det där mycket snabbare också, men som sagt, jag måste få ammunition här. Och det är det här också som är lite tråkigt, om man sitter och gör världskortförsök och grejer, så har man ingen ammunition. Ja, det är lika bra att börja om liksom. Så det är också ganska tråkigt. Även fast man har spelat hur bra som helst och har ingen ammunition. Ja, dåligt. Nu ska jag försöka mig på ett annat trick här som är ganska så klurigt, men vi får se hur det går. Ja, det gick ju det. Som sagt, ammunitionen fortfarande dålig. Perfekt. Och kom igen. Ammunition. Bra. Mycket bra. Ja. Koncentrera mig lite grann där, men det där var en riktigt bra bossfight faktiskt. Det här var ett nytt sätt som vi har börjat göra den på. Vanligtvis så går man upp till toppen och tar dem en och en, men det här var riktigt bra.
sista banan är väl också som många hade problem med, tror jag. Men som sagt, har man spelat det typ 5000 gånger så går det ganska bra så. De här hoppen dock kan vara lite krångliga. Glömde att byta vapen där också. Nu ska se, 51. Jag var tvungen att dubbelkolla där, för jag behöver verkligen minst 30 ammunitioner. Det finns en liten pixel där man kan stå, men ibland kan han hoppa ut som han gjorde där, men det gick ganska bra ändå. Ja, där är Jåken då. Vi ser det går. Ja. Tid då det fejdas, typ nu. Ja, helt okej. Jag dog inte i alla fall, det är nöjd över. Helt okej, 10.30, det är inom ramen och jag tycker godkänt i alla fall de har spelat på sådana här event, för att det kan gå lite hur som, så att det var helt okej, helt okej. Världskåren ligger på under 10 minuter, 9.57 tagit av mig, sen har vi även Endy som har 9.59, vi båda har kommit under den magiska gränsen, känns skitkul, så att, och vidare till Mega Man 1 då, också bra spel, men då ska Cool Kid här får kommentera lite. Han kan det lite bättre än mig. Han har världskåret här.